Tjenare alla prenumeranter och tittare och rymdvarelser och människor. Och välkomna tillbaka till Spår. Det här var länge sedan jag spelade in nu. Jag ber om ursäkt om det, men ja. Vad var vi nu? Just det. Här. Rymdfasen. Alltså anledningen till att jag inte spelat in så mycket Spår på senaste tiden, det är att jag har helt enkelt inte bara haft lust. Men nu har jag lust, så det är bra. Okej. Egentligen skulle jag köra med det här puffskyddet på mikrofonen, men jag tog bort det för det dansade så roligt när jag skakade på mig. Så, men nu kan jag skaka på mig utan att det händer något. Så det är bra. Okej, i alla fall. Det här ser bra ut. Så här åt det militära hållet hela vägen. Det är ju bra. Okej, men vi kör väl då. Rymdfasen. The new face. The space face. Det här har vi ju sett innan kanske. Men det kanske är folk som tittar på den här serien som inte har sett... som inte har spelat Spår förut kanske. Så vi kör. Ja, det var väl inte så mycket mer så. Okej. Anta att vi ska göra vår rymdfarkost nu. Måste börja med en grund. Det är alltid bra. Ja, men det här var väl fint. Det här var väl fint. Vad ska man sätta? Vad ska man sätta hytten och allt det där på den här egentligen? Det finns ingenstans att sätta på. Ta någon annan då. Kan jag göra en sån här kan vi göra. Ska se. Nej, det gör vi inte. Den andra heller fin. Finns det ingen här som passar till rymd typ? De här är typ rymd ju. Kan jag raket här, men jag kommer inte ihåg vad jag hade sist. Jag undrar om den finns kvar där. Ah, träskeppet, just det. Nej, men om vi gör något annorlunda den här gången. Vi kan göra en ormskalle. Ormskalle. Alltså enligt mig så ser det ut som en Kalle Anka mun. Men det vet jag inte. Det får ni avgöra. Okej, ska vi ha en helt så här lutande kanske. Vi kör på det. Det blir nog bra. Okej, och sen den här blev jättefin. Okej, och så gör vi den större. Så någonting. Jättefin blev den. Det ser lite ut som sån här typ rymdfärg eller någonting. Vi kan göra rymdfärg av en Kalle Anka-mun. Okej, nej men ska vi sätta på motoren nu kanske? Jag tror det finns här borta va? Eller? Finns det inga lampor? Nej men inte lampor. Motorer ska jag. Tror det finns här va? Ja, här. Okej. De gröna, de har man ju alltid. Känns som de här kanske. Kör på dem. Sätta dem här kanske. Kan de inte vara... Skämtar du eller? Går det inte att sätta dem åt rätt håll? That's good. Nej men vi kanske får... Vi får nu göra en liten... Vi får improvisera här. Jag tror att det går om man tar en kub här. Borde gå, känns det som. Så här kanske. Eller? För jag, alltså någonting att sätta motorerna på. Det borde gå. Jag kan testa det. Vi gör en sån här liten panel här. Lite mindre kanske. Så. Eller? Så, det blir bra. Okej. Vi har ett nytt försök. Här. Vilka hade vi nu? De hade... Eller? Hade vi dem? Hade vi dem? De ville sitta rätt. What the fuck? Och de är, eller? Nej. Jaha, det var bara när jag satt i mitten, okej. De här hade vi, tror jag. Det går fortfarande inte ju. Hur tänker man sig sätta dem egentligen? Där uppe. Alltså... Allting åt fel håll idag. Om vi gör så här, vi... Ni får ta fram den här lite. Och så sätter vi en sån här, vad heter det? Det heter en kungkulle. En sån här ska vi sätta längst bakom och bli lite rymdkraft. Oj shit, det var inte bra. What am I doing? Där, så. Sätter den här, borde vi ha. Eller, oj shit, lite för långt. Här, kanske. Där, så. Sen gör vi så här. Det blir asnice, du. Det här blir ju asnice. Så här någonting. Nu ska vi se här. Sista försöket nu. Annars så ger jag upp.
Annars så tar vi en stor propeller bara med, eller stor grej mitten bara. Går ju också. Nej, de funkar fortfarande inte. Alltså varför? Motorer ska jag bara peka bakåt. Det har jag lärt mig. Men vi tar den här stora då. Vi tar den och så gör den större först. L. L. Nej men okej. Den är så stor som det går. Ja men det blir fint. Det blir fint det där. Okej. Landnings... Det har man väl inte på din skepp. Man har paraboler, det vet jag. Men vi kan göra hytt först kanske. Kan jag hytt? Sätter den... Ska man säga rund hytt kanske? Det känns lite spacigt. Vad fin. Gör så här typ så. Och så sätter vi den där. Kan jag lite större faktiskt. Typ så där typ. Så där. Perfekt. Och sen den... Nej, den får vara rund. Det blir fint. What? What the fuck? Okej. <Okay. laughs> Coolt någon. Nej. Nej, gud. Nej, det kan vi ta. Det var inte alls fint. Men vi kan väl göra en bredare då? Ja, det kan vi. Det funkar ju. Så någonting. Så, perfekt. Perfekt. Okej. Om vi ska... Ska någonting på framsidan med? Inte mer. Parabolen kan jag ju sätta dit nu, förresten. Kommer jag på. Det var en sån här, tror jag. Där var en parabol. Sätter den där. Coola så här signaler kommer ur den här. Perfekt. Se om man kan... Oh, shit. Så var cool. Oj, så ska vi inte ha den. Så här så tv-sändningar. Det är ju tv-paraboler. What? Okej. Okay. Ja, så här kan vi ha det. Nej men. Åh oh, herregud. Ja men så här kan det inte vara. Nej, vi kör så här. Jag vet inte hur det kommer se ut men. Nej, nämligen något bra. Så jag sån här med på sidorna typ här på vingarna. Då kan vara lite så här vända till... Nej. What? Nej men har det var såna. Vi kan nog göra så här faktiskt. Så, det blir lite så här space it. Men kan de också snurra? Skämtar du eller? Det blir ju jättekonstigt. Jag kan ta... Ja, det blir fint det här. Alltså, jag vet inte alltså. Kan de också röra på sig? Nej, de rör inte på sig. Då kan vi använda dem som såna här. Vad nu de ska föreställa. Men de är cool, de är coola i alla fall. Kan göra dem lite större kanske. Lite såhär hyperrymd vingar typ eller någonting, jag vet inte. Lite såhär spacey till det. Typ så. Så gör vi dem större. Mycket större! Som är coolt. Det blev ju coolt ju. Tycker det. Kan någon såhär, vänta. Sätt dem bättre, Hampus. Där någonting. Perfekt. Don't ask. Vad är det här? Nej, det var ingenting. Finns det inga vapengrejer man kan ha på, typ? Typ pistoler och laser och grejer. Typ såna här, fast lite coolare, kanske. Typ, inte den, kanske? Nej. Det måste vara något bättre. Fast de ska sitta på undersidan. Missiler har vi på undersidan, liksom. Så vi sätter dem där. Så sätter vi dem där. Okej, och de kan vi väl... Ska vi göra dem bredare, eller? Nej... Nej! Det ska inte vara bredare. Där någonting. Så. Så, nice. Nice. Nice boys. Nej, men i alla fall. Någonting mer här. Ska lagga sig hela tiden. Men det är konstigt för det är bara i så här skaparvyn det gör det. Det är inte i själva spelet. Det kan vara sån här längst fram bara. Nej. Jag kan inte sätta grejer längst fram. Det var ju synd. Vi kan sätta näst längst fram då. Där. Kan ju böja den lite. Eller? Kan vi inte böja den? Så himla surt. Tror man kan böja den. Men lite fönster kanske. Eller? Eller sån här emanna-farkost. Nej, men vi kan ha lite fönster. Och sån här rund här. Och kanske ett till där kanske. Så. Eller lite till där. Så.
Ja, det blir bra. Det blir fint. Inga mer? Någon lampa eller någonting? Men ja, det fanns väl inga lampor eller? Fem, det ska finnas lampor. Jag kan inte göra det alltså. Lampor? Det finns det på när man gör bilar och sådär. Men vad är det? Har vi ännu fler jetmotorer ju. Då kan vi ju här uppe. Så är lite... jag kunde inte sätta dem där. Ja, nej, men det får duga. Det får duga. Nu ska vi namnge rumköpet. Snurrande. Svan. Trynet. Ja, det räcker så. Snurrande svantrynet. Beskrivning. Ett svantryne som snurrar. Nej, men det är bra. Etiketter ska vi inte ha. De är mer äckliga och läskiga. Okej, ska vi rita nu lite? Eller rita. Jag bara gör det lite fort. Men det finns såna standardgrejer man kan göra. Sitta någon kol. Någon kol. Någon fin och kol. Typ den kanske. Nej, den. Den. Är det ingen som har alltså textur på sig? Typ såna här typ. Den var ganska cool ändå. Jag tar den. Den var fin. Den var jättefin. Och sen ska vi ha... Var det bara de som... Vi kan ha den i... Det var ganska snyggt att ha den i typ den här färgen typ. Eller? Kanske den här färgen. Ja, den blir bra. Och sen kanske också detaljer i samma. Ja, det var inte samma va? Eller var det? Borde vara samma. Det var samma. Fast den var ganska cool ändå. Då blir det orange emellan liksom. Jag vet inte. Nej, det är du så. Det är ju dog så. Ja, vad säger vi grabbar? Tjejerna. Nej, men... Då så. Då kör vi. Perfekt. Det här blir min färdiga anksvan. Kost. Fartyg. Justera gravitationsvärde. Rotera på tvåplanetssystem. Ja, ingen mer. Expandera lokal rymd. Krigspassion. Spela som krigare. Ja, kan man ju säga. Jag undrar om jag har Galactic Adventures installerat nu. Men även om jag har det liksom, så kommer jag ändå bara liksom köra samma äventyr som jag har kört förut liksom. För det är ett väldigt begränsat äventyrsförråd de har på spår. Ja, uppskjutning! Du har lyckats utveckla ett skepp som kan flyga i rymden. Himlarna lockar. Kosmos väntar dig och universum ligger före dina fötter. Om du kan lära dig flyga den här grejen. Ja, det ska vi se om vi kan. Välkommen till rymden. Ja, vi kan allt det här, tror jag. Stjärnan. Bla bla bla, vi kan allt det här. Jag kan prata med han här. Gratulerar, kadett. Stiligt och. Jag håller fortfarande på att installera ny utrustning på ditt skepp. Men det är redo för rymdfärden inom kort. Har du flyttat in på skepp tidigare? Inte? Jo, det har jag. Vi har utrustat till rymdskepp med alla prylar som behövs för att utforska rymden. Är du redo att lämna planeten? Innan jag tryckte på den där knappen, då stod det att planeten inom kort... Ja, kanske det. Nej, det var inget. Ibland får jag bara sån här kortslutning uppe. Ja. Okej. Okay. Ja, vad händer nu? Kapten, ta din spandex direkt. Du ska på rymdfärd. Jag accepterar. I decline. Bra jobbat, kapten. Uppdragskontrollen är klar, förut. Hej då. Det var ganska cool ändå. Jag gillar de här vingarna som är på sidan. Det är en sån här spacey-känsla. Grattis, du har fått utmärkelsen och titeln kapten. Tack så mycket. Utmärkelse, det behöver vi inte ta nu kanske. Det kommer sen. Okej, då så. Nu ska vi se. Jag kan inte zooma in lite på mitt rymdskepp. Nej, det går kanske inte. Ja, det gör inget. Vad ska vi då? Ja. Jaha, vi ska lämna solsystemet. Redan? Jag hoppade över alla tutorial-grejer, så jag antar det. Okej. Nu ska vi se. Fly till planeten Asalmari. Det är inte alls med dig att undersöka ytan. Det måste vara den då, eftersom det står så på den. Det ser ut som jorden typ, fast med lite konstigare hav. Nu händer någonting här. Något syns på skeppets radar.
Mötesstress. Nej men, okej, okay, jag vet ungefär vad det här är. Detta är ett kraschat rymdskepp och det sänder ut en skum radiosignal. Flyg till det och använd ett skanningsverktyg för att undersöka nedslagsplatsen. I would of course I would do that. I'm not stupid. Okej. Okay. missa jag. Hur kan jag missa? Okej. Okay. Vad står det här då? Utomjordingar, men inget tecken på liv. Det ser ut som att det ritade någon typ av kryptisk karta innan ni dog. Vänta, vraket har utlöst en överföringsstråle. Några föremål kommer ombord. What is happening? Det är lite tråkigt för mig eftersom jag redan vet vad som händer, men ja. Det går ju bra. Missiler och insulär motor som verkar ha okänd stjärnas koordinater inprogrammerade i sig. Vraket skadas ut att ha tillfogat sin strid. Det här skeppet måste ha skickats från någon annan planet för att hämta hjälp. Okej, men då åker vi väl härifrån va? Jag tror att vi kan göra det faktiskt. Det låter bra. Det låter bra. Okej. Eller, ja, jag skulle ut hit va? Jag tänkte det. Den interstellära motorn för vraket svarar på en signal från en närliggande stjärna med samma koordinater som fanns i dess minne. Det här måste vara hemplaneten och det kanske fortfarande behöver hjälp. Tror du det? Tror du det? Ska se. Fast bara en planet i det här solsystemet. Fattigt. Nej men. Okej. Okay. Vad händer nu då? Något syns på skeppets radar. Jag tror att de är creepy, de här videorna som syns här, som de visar här så här. Något syns på skeppets radar. För sent. De här ruinerna måste vara det som är kvar av hemkolonin för utomjordingarna från vraket. Genomsökning av ruinerna kan avslöja ledtrådar till vad som händer här. Ska vi scanna här med då alltså? Baby. What? Okej. Okay. Det gick ju bra det där. Genomsökningen visar inget, men det verkar utlöst någon form av respons. Aktivitet syns på radarn. Det är mycket så här, aktivitet syns på radarn nu i början. Genomsökningen måste utlöst... Du är träskeppet ju! Du är mitt träskepp! Okej. Okay. Genomsökningen måste utlöst kolonins försvar. Det här drönarrobotarna ser inte snälla ut. Vänta! Meddelande kommer in. Och nu när vad träskeppet är så är det... Så är det mitt gamla skepp som jag gjorde i min förra rättsplay, om ni inte sett den. Varning! Groxinkräktare upptäcktes. Upptäckta. Alla groxinkräktare kommer att förgöras. Vi kan det där, tror jag. Oh shit, nu kanske jag borde fly eller skjuta. Eller vad tycker ni? Använd min missil kanske. Oh shit, det är två stycken. Det är tre stycken. Jäklar. Nej. Nej. Så. Och så den sista med. Sega. För att vara drönarrobotar. Alltså så himla fin stad ju. Tänk om jag vill åka hit och bosätta mig. Undrar man kan göra, om man kan bosätta sig på den här planeten ändå. Borde ändå gå tycker man. Men det är jag vet inte. Ah, ja, jag tror vi, ja, vi ska åka hem. Det står vi till och med där. Återvänd till din hemvärld. Där. Okej. Okay. Doodle Imperiet. Vilka fem kryddor mig. Ja, vi kan snacka här ute. Upptäck slutfört. Vi visste att du inte var ensam med galaxen. Spåren utör civilisation fientliga säkerhetsdrönar och galaxerna. Nej men. Det är så jag tror att han pratar. Det är. Ah, ja. Det är uppenbart att vi måste fortsätta vår utforskning av galaxen och förbereda oss för möjliga fiender. För att göra det måste vi sätta upp kolonier som baser. Våra vetenskapsmän jobbar redan hårt med att kopiera dess interstellära drift. Vi har också utvecklat en CTI-enhet till ett skepp. Den kommer att plocka upp signaler från annat utvecklat liv i galaxen. Dessa visas som radiosignaler ovanför stjärnor som du siktar på. Vi behöver dig i vårt rymdprogram, kapten. I'm with you. Vi måste expandera vårt imperium och våra rikedom genom att bygga kolonier på andra planeter. För gruvtillgångar. Ja. Ja. Reparera. Jag bara kör där. Jag kommer inte förklara någonting hur det funkar direkt, men... Ja, jag har alltså fått kolonipaket nu så jag kan kolonisera planeter. Och det här var den, ja.
De är väl jag på allihopa, tror jag. Alltså, galaxen är så himla stor. Nej, men det är ju så. Jag ser att jag måste avsluta delen här. Tyvärr. Men vi syns i nästa del. Och jag känner att nu är jag lite mer inne och kör spår igen. Jag känner att det har gått en sån tid nu sen jag gjorde Fälles Plane, så nu är det okej igen. Men ja, som sagt, vi syns i nästa del. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar, så syns vi sen, som sagt. Så, hej då!